Vi testar nu. Men det går lite bra tycker jag. Men det byter grejer där nu. Kan ta med Lisa. Tack så mycket. Very quick track, you know, once you leave the first chicane, and you know, we just started on tires that are maybe 120 kilometers on them already. So in the high speed corners, you know, you really have to, you know, strap yourself in very tight, because the car is really quick corners. The car is on a knife edge, so, but it's an enjoyable circuit to drive, you know, really quick out the back, you know. Han provar något som fungerar så där, så bygger tillbaks bilen till någonting som fungerar bättre, hoppas jag. Så jag behövde bara 3 fullfartsvarv för att känna att bilen var, han stod väldigt mycket på fronten och sen gick bakom så här. Så jag hade, istället för att jobba med en ände, så jobbar jag med 2 ändar hela tiden. Och det vet ju alla att 2 ändar är en ände för mycket. Pojken leker. Fyra nya däck. Jag förlorar väl 700-800 delar på i sista kurvan, men det beror på drevningen, och det tar ett lång tid att driva om bilen då, så att tycker jag vi är rätt så bra med. You know, the day finished quite well for me. I think everybody it was all guns blazing at the end. People put in new rubber on, and as I did, and you know, we've made steady gains with the car through the day, but he beat me with 11,000ths of a second there. Jan has taught me everything that I know up until this stage in my career. So, but that's, I'm not going to do that anymore. 11,000ths of a second. But he doesn't know how much I have left in here.